Marcus Högström, välkommen hem till Härjedalen. Tack så mycket. Jag antar att sommarträningen är i full gång med Djurgården. Ja, det vi har kört sedan vi var klara ganska tidigt. Så att vi började väl någon gång vid 10 april. Sen har vi kört läger i år. Så det, då kör vi fysläger var tredje vecka som är stenhårt. Och då är det 2-3 pass om dagen i 5 dagar. Ja, just det. Så de andra 2 veckorna är egen träning. Så att det var det faktiskt riktigt bra. Vi har haft möjlighet att välja lite själv vad man vill göra. Så jag vill satsa ganska hårt i år och satsa egna pengar på en egen tränare på Stockholms stadion. Okej. Okay. Och där är det mycket, det är kampsport de tränar där, men vi tränar ju mest deras fysträning. Du har ju haft en stark säsong i Djurgården får vi lov att säga. Ja, det har väl gått jättebra. Man är alltid svårt att vara nöjd så där, men när vi åkte ut så pass tidigt också, kom inte till kvartsfinal, så blir det lite att man blir lite besviken sådär, men nu i efterhand så är vi väldigt glad och hoppas på fler bra år och nu kunna ta ett steg till. Det var ju första året efter att Djurgården kom upp igen också, så att, ja. Så att missa slutspel är väl inte att skämmas för, tycker jag då, i alla fall. Nej. Det är ju tufft första säsongen. Så är det. Hur ser, om vi tar det redan på en gång så här, kommande säsong, vad tror du om Djurgårdens chanser? Jag tror att vi har, både på organisation och runt om laget och lite nya spelare, lite mer erfarna spelare. Så att Djurgården har ju en bit kvar till de andra lagen när det gäller helheten. Så att, men nu har det hänt väldigt mycket och många väldigt duktiga människor som jobbar runt om laget. Så att, det är en stor apparat som ska funka och inte bara att någon kommer in och ska göra 50 poäng. Utan det är mycket som ska fungera. Och just nu så jobbar Djurgården stenhårt på att den biten ska bli bättre. Så att, det ser bra ut, tycker jag. Bygger ett lag istället för att bygga laget kring individuella spelare, individuella skickliga spelare. Låter som ett bra recept. Off-ice som man kallar det för. Vad gör du när du inte spelar hockey och tränar? Ja, det är alltid lite olika. Så det, under säsong så blir det inte mycket alls. Ibland går det ju vissa månader, det är 10 matcher per månad. Mm. Och det är ju var tredje dag. Så ska man klämma in träningar och resor och vila liksom, så det blir mycket hem, sova, vila. Ja, det blir inte så mycket annat. När du är hemma här då i Sveg och här i Dalen, och vad gör du då? Förutom att träna som du såklart gör eftersom ni har scheman att följa, vet jag, men... Ja, nej, men det blir ju, när jag var yngre så var det ganska bara hockey. Nu på senare år så tycker jag fiske och jag faktiskt fixa bok till jägarexamen som jag ska försöka ta tag i. Så att det är mycket, mycket naturintressen som har kommit starkt nu på sista åren. Har du ett sånt rykte att leva upp till som svegar och komma ner till Stockholm och spela hockey? Att du kanske måste vara jägare och fiskare? Ja, jag är väl lite den enda norrlänningen i laget, så visst får jag väl höra en hel del. Det får jag absolut göra. Det gäller att leva upp till det. Ja. Vi var inne på träning och träningsupplägg och du har ju spelat väldigt många klubbar, och jag tänker på den här svängen du var till Ryssland. Hur skiljer sig liksom synen på hockey och träning i Ryssland jämfört med Sverige? Man har ju en viss bild av att där är det hårt. Var det så eller hur? Det är väldigt hård träning där. Alltså mycket tid som läggs ner. Sen är inte allt så himla kvalitets... Alltså, inte så mycket kvalitet egentligen, liksom, utan det är mest att det ska vara mycket träning och mycket isträning. Jag kommer ihåg första månaden där så var vi nästan på is 28 av 30 dagar, dubbla pass. Man var, jag kommer ihåg, jag var helt utmattad efter första månaden. Det var innan säsongen? Ja. Eller? Ja. Alltså, det skiljer sig lite grann så där, men... Inte så speciellt mycket. Som i Sverige nu och speciellt i Djurgården så tränar man väldigt, väldigt hårt. Mm. Mycket och väldigt hårt. Så att
Du var ju en sväng tidigare uppe i, då hette det Elitserien, nu heter det SHL. Du var i Timrå, IK. Mm. Skillnader där. Det har det hela tiden trappats upp. Nu är det några år sedan, det är 3-4 år sedan du var där tror jag. Ja. Är det ungefär lika i SHL-klubbarna, ungefär dit jag vill komma, eller skiljer det sig väldigt olika? Nej, det är ju väldigt olika. Det är som Djurgården har ju haft problem på slutet. Och det är ju många faktorer, men rent mellan klubbarna så skiljer det jättemycket. Mm. Det är ju allt från träningsmöjligheter till istider. Ibland, vi hyr ju av Stockholms stad. Mm. Och då... Jag såg att ni fick sätta er i bussen och dra iväg på ispass. Ja, exakt. Då får vi träna i Mälarhöjden, får vi åka dit ibland. Men det är oftast 2-3 gånger bara per säsong. Men ibland kan det vara så att vi har tid till 11. Och sen är det liksom, kommer ismaskinen och spola oavsett om det är någon träning eller någonting efter. Och så är det ju inte direkt i Skellefteå eller övriga landet, så det skiljer sig lite. Det är ju skillnad i just Stockholm. Hockeyn där har ju haft problem just med sådana saker och även publik och allt möjligt. Men Djurgården har bra publik. Ja, det har de ju verkligen. Ett otroligt stöd. Mm. Så att det är... Man får faktiskt ta och tänka på det ibland när det är lite tufft att vad man faktiskt är med om. Men varje hemmamatch, det kokar ju nästan där inne. Och... Ja, det är fantastiskt kul att få spela i en sån anrik klubb. Det måste vara lätt att gå till jobbet. Jo, det är ju oftast det. Även om det kanske går tungt med annat, så just publiken finns där i alla fall. Ja. Men du kom tillbaka till Skellefteå efter Rysslands äventyret en sväng. Och sen blev det Sundsvall, va? Ja. Men Sundsvall blev lite... Jag var ju, kom ju ner dit och hade några kompisar i laget där. Och så gick det ju väldigt, väldigt bra det året. Det var lite mitt genombrott. Mm. Och så Sundsvall blev lite... inte hemmaklubb, men jag känner ju hela föreningen där och väldigt trevliga personer och väldigt glad över att de har kommit tillbaka till Allsvenskan i år. Mm. För du var ju med då och rädda kvar dem i Allsvenskan, va? Ja, vi slog ju Mora där i sista matchen i sista sekunden tror jag, och höll oss kvar. Härligt, härligt. Och sen blev det SHL-kontrakt med Timrå, men där gick det lite tyngre igen. Det är ju ett stort kliv att ta från Allsvenskan till SHL, har jag förstått. Man ser många som är riktigt framgångsrika i Allsvenskan, men så tar man inte det där riktigt sista klivet. Ja. Nu har ju du gjort det till slut, men vad hände liksom i Timrå den gången? Mycket, grubblade mycket det året, men Timrå var väl ingenting som passade mig överhuvudtaget egentligen. Varken som organisation eller lagkompisar eller... sättet att spela, och Timrå var ju på väg ner också som man har sett. Precis. Och haft det tungt sista åren och jag var väl inte riktigt mogen för den uppgiften som jag hade i det laget riktigt. För du fick ändå ett ganska stort ansvar. Ja, det är som både och så där, men det passade inte mig då. Ja. Och ja, det är väl så det är ibland. Precis. Sen blev det lite svängar igen. Det var Malmö och det blev till slut Almtuna och där lossnade det igen. Vad var det som hände i Almtuna då som gjorde att det vände igen? Nej, men jag vet inte. Alltså, det är oftast bara för att jag spelar vissa klubbar så behöver inte betyda vilken klass jag håller jämt heller. Utan jag mycket fick runt väl... omkring som ska stämma för ja, att det liksom ska men ibland... funka. Jag fick väl ta ett, jag tänkte Almtuna, vi ville flytta till Stockholm så jag pendlade från Stockholm då. Mm. Och då tänkte jag att det här ska bli ett bra år och jag ska vara kvar här hela året var tanken och bara köra och fokusera på min grej och göra ett riktigt bra år. Och då gick det väldigt bra, men nu var jag inte kvar där ändå då, som jag hade tänkt, utan då ville Djurgården att jag skulle komma över dit och spela kvalserien där, så att det var väl inte så mycket att fundera på egentligen. Nej. Nej, vi kommer till det. Djurgården hör av sig och så vitt jag förstår så är du väl djurgårdare sedan barnsben. Jag har sett lite bilder på dig i djurgårdströjor från de guldfirande bland annat. Ja. Kanske 15 år sedan eller något. Nej, men jag har ju morfar och morbror som var djurgårdare. Och det var ju lite annat folk också som var djurgårdare här i Sveg. Speciellt då, då så att... Man vart vi indragen på den svängen och det var ju under då när Djurgården tog
två raka SM-guld. Ja, just det. Så var vi med där i Globen. Det var väl 11-12 år gammal ungefär. Och så hörde de av sig. Kvalserien blev ju en annan lång saga för hela föreningen och dig också. Gick ja, väldigt bra. Det var ju... Ja, ibland har man nästan glömt bort det där, men det var ju fantastiskt. Alltså. Det var ju sånt tryck det var då och allt bara flöt på. Jag kunde ju göra vad som helst, kändes som på isen. Allt bara studsade med hela tiden. Mm. Och nu i efterhand så kanske man ser vilken press det var på laget att ta sig upp. Mm. Och ja, det är minne. När du kom in så pass sent som du gjorde då i laget, märkte du av den pressen eller var ni så inställda på att nu kör vi, så att det är nu i efterhand du reflekterar på det sättet? Ja, jag tror det. Det blir ju ofta så att man tänker på vad som händer i efterhand. Ja. För under säsong det är det bara, ja, imorgon 11 då är det buss till ja, Skellefteå eller Övik eller var som helst. Så man hinner liksom inte hem och sova, äta, upp, träna, fokusera på dagen. Så det blir nästa inte så mycket. Nästa match hela tiden. Mm. Och det var ju väldigt viktigt att Djurgården gick upp, för då åkte ju AIK ner och annars hade det inte funnits en lag i Stockholm i högsta serien. Och nu är du i SHL och vi får väl säga att du har en ganska säker plats i Djurgården där du har kvar ett år på kontraktet över säsongen som kommer. Du hade mest istid av alla spelare säsongen som var. Vart tar du vägen nu liksom? Vad har du för målsättning från och med nu? Det är väl som jag sagt, jag har ju försökt satsa, jag vet ju hur det är lätt att ramla tillbaka bara för att bli lite nöjd. Så i år har jag satsat ännu hårdare på att träna och speciellt träningen har ju ändrats för mig mycket de senaste åren. Förut hade jag lite ångest för att träna, nu har jag ångest när jag inte tränar, att jag måste träna hela tiden. Så att det blir ju lite annat tänkt så där, så att jag tränar väl stenhårt nu bara för att bli bättre. Och sen får vi se, jag vet inte. Jag vill ju ta nästa kliv och sen får vi se. Jag vet inte så mycket om min framtid, utan jag har ett år kvar och ska försöka göra det så bra som möjligt. På. Mm. Sen är det ju alltid... Ja, jag är ju 26 år, jag är inte gammal och jag är inte ung heller. Och, men alla drömmar om KL och NHL finns ändå kvar. Mm. Landslaget, absolut. Jag menar, jag får en känsla att spelar man i Djurgården, spelar mest i Djurgården på powerplay back, då bör du ju ringa från Mårts håll någon gång, kan man tycka. Har du tänkt om tankarna själv den här säsongen? Ja, alltså man har väl alltid berört det sådär. Mm. Tänkt vilka som är med och inte med, men jag menar, du ser ju trupperna som tas ut och så tänker jag, vad fan är det? Jo, det gör man väl alltid, men speciellt landslag är lite speciellt också. De spelar ju ganska ett visst, det blev lite annorlunda för några år sedan. Då var det mycket mer olika spelartyper. Men nu spelar man ganska på ett visst sätt och vilka som passar in. Och så har man ganska klar stomme i landslaget också, så att, men... Det där roll. Är ju som en bonus i sig. Liksom. Mm. Det är... Man rollbesätter väl laget helt enkelt. Ja. Det är olika roller man vill ha in. Så att landslaget, det kommer väl om det kommer. Det kommer om det kommer. Ett ganska hett och omdiskuterat ämne i framförallt SHL är det här med huvudtacklingar. Det har varit mycket incidenter med fula smällar eller hur man nu ska bedöma det då. Spelet blir snabbare och snabbare, spelarna blir snabbare och snabbare. Alltså det känns som att materialet blir snabbare och snabbare, grejerna blir bättre och så vidare och så vidare. Har du själv varit inblandad i någon sån där jättesmäll, antingen fått eller delat ut en olycklig tackling som har lett till att någon har blivit liggande? Nu pratar vi seniornivå. Jag vet att du var ganska het som ung, men om vi pratar seniornivå. Ja, nej, jag har varit helt skonad från det, både att ge och ta, så att... Ja, du är ju ingen fysisk back, du är ju mer en spelande back. Jag tittade lite statistik och sådär. Just tacklingsstatistiken jämförs väl med Niklas Lidström. Och det vill säga att han läser väl spelet mer än att smäller på eller läste. Ja. Och det är väl lite så du spelar också. Jo, så är det väl. Sen är det ju min
teori, det är väl att det är ofta samma spelare som är med. Det är ofta samma spelare som får tacklingarna, det är ofta samma spelare som ger tacklingarna. Sen är det alltid vissa incidenter, typ som Fernholm i år och i våra lag. Och så att, ibland är det lite oturligt, ibland är det inte alls oturligt. Ibland ser det ut som rena hjärnsläpp från de som delar ut dem. Ibland tycker jag det kan vara lite ovaksamt av de som får smällan också, om jag ska vara helt ärlig. Ja, men det är så det är. Och det är svårt att säga någonting om det eftersom det är liksom... Det är som press, det är liksom, man är ute där och ger allt och allt går i 110 och ibland händer det bara saker, alltså humöret tar över. Det är liksom, det är många faktorer som spelar in och hela ligan och alla klubbar har ju ett ansvar i det också liksom. Så det är ett svårt ämne. Absolut. Om du sätter ihop en drömfemma av spelare som du har spelat med, hur skulle den se ut? Då ska jag nog ha Tellqvist i mål, som jag spelar med nu. Han är väldigt rutinerad. Rutinerad, duktig. Och lugn. Och, ja, han är ganska avslappnad på träning och runt om och sådär. Men jäkla tävlingsskalle när det väl brinner till. Sen har vi väl David Rundblad på backen. Han spelar med i Skellefteå. Ja. Jajamän. Han var ju, ja, man bara vänta på att det ska hända något där i NHL. Förhoppningsvis så kommer det väl. Grymt tekniskt duktig. Bland det bästa jag sett faktiskt. Spelar i Chicago nu, va? Ja. I deras organisation. Han spelar Stanley Cup-final nu. Ja, det gör han ju. Så att, det går ju bra, men det väntar på att det lossnar helt och hållet. Sen, ska jag ha en back till eller? Nej, du är väl med i backpar med Rundblad där, så att då går vi till kedjan. Då har vi nog Jocke Lindström där. Det är ju samma sak där, jag har aldrig förstått mig på varför det inte funkar i NHL. För att när jag var i Skellefteå och tränade där, då var han ju totalt överlägsen. Han är mer överlägsen på träningen än när han spelar match. Sjukt duktig och ambitiös och... Han är nog den bästa jag var i närheten, det tror jag. Sen har vi Jimmy Eriksson. Han har ju känt en lång tid nu och han är nog den som har den största vinnarskallen jag träffar på. Han har aldrig förlorat i sitt kortspel eller någonting någonsin, utan han ger sig aldrig att. Alltså. Och sen sista får han nog Micke Samuelsson som är var Djurgården nu. Han har vunnit OS, VM, Stanley Cup. Duktig i allt. Träning, ambitiös, går sin egen väg. Väldigt trevlig och vill ge tips. Och han är en kille som jag förstår att det har gått bra för. Det låter som en första femma i vilket SHL-lag som helst i mina öron. Ja, det tycker jag också. Synd att de inte spelar Djurgården allihopa på. Precis. Jag har hört ryktas om att du har rätt bra koll på statistik och såna här saker. Så jag tänkte kontrollera lite grann om du vet hur... Du gjorde 6 mål i SHL den här säsongen. Bokförd för 6 mål. Jag skulle vilja veta hur många du gjorde på hemmaplan. 1. Stämmer. Vilken match? Örebro hemma tror jag. Stämmer. Hur gick målet till? Jag tar upp, vinner pucken i egen zon, spelar ut på kanten, följer med upp i mitten på en retur i öppen kasse i princip. Stämmer bra. Minnet är bra. Sen har du gjort faktiskt resten av målen på bortaplan. Kommer du ihåg allihop eller? Det ska vi se. Vi har ett i Skellefteå. Ett handelsskott från Blå. Stämmer. Vi har Leksand borta. Ett slagskott. Check. Vi har Växjö borta. Slagskott. Stämmer. Vad har vi då? Vi har 3. Då har vi 2 kvar. 2 kvar.
Inte Luleå. Modo hade, nej. Om jag säger Brynäs borta, omgång 17. Ja, hur såg det ut då? Ja, just det, det är jag. De försöker slutpucken och få kvar den på blå och kasta in den. Dragskott från blå, jag skriver. Stämmer. Och så har vi en kvar. Sista då. Frölunda gjorde inget. Färjestad, Örebro, kan det vara borta där? Nej. Nej. Jönköping var det i. HV, ja. HV. Det där omdiskuterade målet. Riktigt slumpskott. Eller en slumppuck som dök upp. Jag tittar på repriserna och jag ser inte ens vart pucken kommer ifrån. Och helt plötsligt så nyper in någon stolpe in. Ja, den går ju upp i luften. Och jag, ja, det är väl ingen som vet egentligen. Men den dyker upp. Jag tänker väl att... Jag tittar vänster och tänker att pucken är... Här borde den hamna. Och helt plötsligt ligger den bara framför skridskorna mina. Jag slår den i öppet mål. Alla tittar åt andra hållet. Ja. Ja, men imponerande. Det är bra koll där, tycker jag. Lite avslutningsvis. Små grabbarna här hemma i Svegs IK vet ju att det finns en kille från Sveg som spelar hockey i SHL som heter Marcus Högström. Vad har du för råd och tips att ge till dem som håller på att streta på nu, de här 7, 8, 9, 10, 11-åringarna och tjejerna, killarna? Jag hoppas väl att de ser att det finns möjlighet att ta sig hela vägen. Och det är väl framförallt att aldrig någonsin ge upp och aldrig tvivla på förmågan. Jag kan ju nämna att du har inte spelat TV-pucken. Nej. Du har inte spelat några juniorlandskamper. Nej. Utan du har gjort den hårda, långa resan, ja, bakvägen kan man säga. Eller på bakgården lite grann och verkligen kämpat oss lite. Så att det finns ju alla vägar att ta. Ja, det gör absolut. Och det är... Förut var jag ganska lat när jag var mindre. Och det är saker som jag har fått tag igen och träna dubbelt så hårt egentligen. Så och hyra in egna tränare. Ja, det är, när man får råd så får man göra det. Ja, precis. Men det är ju bara träning, aldrig ge upp och alltid tro på det man är stark på. Det är ofta folk som berättar att man är dålig på vissa saker istället för att man tänker på att det här är jag så himla bra på, det här ska jag alltid visa upp. Liksom. Mm. Så att det alltid våga tro på sig själv.